igen med publik att nämna vad låtarna handlar om. Vi ska presentera den här låten i mitt försök att klimatisera hur svårt det måste vara som invandrare komma till ett nytt land, att möta fördomar och försöka assimilera sig till ett nytt samhälle. Om ni någon håller med om de politiska ställningstagandena vi tar så kan ni ge oss en applåd för det.